32, 34, rita 2 trianglar som är kongruenta, likformiga men inte kongruenta. Jag ska bara kopiera den här så att jag kan använda dem i hit. Senare. Så. En till kanske. Så. Jag har dem där. Okej. Okay. Jag kan ta dem senare. Det finns kongruenta. Så ser ni den här nu då. De ser kongruenta ut nu. Men det finns olika sätt ni kan göra. Vad ni kan göra. SVS först. Så vi deklarerar den här sidan. Och den här sidan är lika stora. Och den där sidan är lika långa, menar jag. Och den där sidan är lika långa. Och den är lika stora. De där är lika stora. Den där som heter SVS. Jag gör fortfarande A. Oj. Ja, naturligtvis. Okej. Om vi tar B nu då. B. Vi kanske gör ännu mindre. Så. SSS. Så deklarerar ni. Den är lika lång som den där. Den där är lika lång som den där. Och nej, kanske det var fel. Men ingen betydelse egentligen så länge de deklarerar. Ja, ser vi att den där och den där är lika lång som den där. Så länge ni deklarerar det. Den tredje är. Kopiera hit. Så. Är en tredje där. Har vi vinkel. Sidanvinkel. Så om vi tar den här är lika lång. Där. Är lika stora. Och den. Och den är lika långa. Och den är lika långa. Så det finns olika möjligheter att ni kan göra det. Likformiga. Ja. Deklarera bara att två av där av vinklarna är lika stora. Det räcker. Så om jag deklarerar att den här är lika stor som den där. Och den här är lika stor som den där. Då är de bara likformiga. Även om jag säger så här. Den där är lika stor som den där. Vinkel. Och den är fortfarande likformiga. Därför det finns ingen vinkel, vinkel, vinkel i den här tre kraven då. Så som sagt, det finns inga. Jag kan inte flytta dem allihopa tillsammans. Jo, det kan jag. Så. Där är min B. Där är B. Och alla dessa är A. Alltså olika sätt att. Nej, den här är också A. Så.